Ja, balans. Det är ju någonting som man inte behöver bara inom viss del av livet. Och ja, genom hela livet. Och jag har mött alla möjliga olika åldrar och olika faser. Och det är ja, lite sådär faktiskt med balansen. Så att så viktigt och så bra. Den här kan nästan vara skönare att köra utan skor. Så är man inne på sin sköna mattan, ta av dem i så fall. Går såklart jättebra, även med. Ni står på ert högerben, känner hur ni växer hela vägen, för ni kommer också känna att ni jobbar hjärnet med det benet. Trots att det är det här som jobbar så kommer det kännas här. Spänn åt. Jag brukar tänka, ha ett glitterbälte här som ni spänner åt. Spänn magen, för då jobbar vi två för en, det vill vi alltid ha. Högt upp, kronan sitter där. Och så får vi lite bra statisk träning för armarna också, så att de inte vissnar utan glada armbågar. Upp med dem. Här vill jag se hälen upp i taket. Står man ute någonstans och tittar, ja men då är det upp i himlen det ska. Tårna tittar neråt, så att upp. Nu jobbar styrka, rumpan, gluteus maximus, utsida, ben, lår och stå benet, eller hur? Plus balans, jag får så mycket för en rörelse här. Så bra va? Och upp. Där ja, bra. Växer hela tiden. Tänk lite dans här faktiskt. Upp i kroppen. Nu börjar det kännas redan i ståbenet. 5, 6, 7, 8. Går ner och pausar. Ska ta samma ben. Vi ska verkligen trötta ut det här och den sidan. Vill man utmana sig lite nu så går man inte ner i mattan. Utan man stannar lite eller golvet. Där. Upp, upp, och där, och där. Kopplar man på ännu mer styrka, ännu mer balans, som ni såg att jag precis wobblade med lite där, ja. Kommer bak, och håller, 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 yes. Och sänker, och nu känns det, det bränner i det där ståbenet. Så himla bra, vi har knappt gjort någonting. Och så har vi fått så mycket styrka med oss. Borra ner andra benet. Upp med de här härliga armbågarna. Och upp. Här hade vi två varianter. Antingen går vi hela vägen ner i mattan, i golvet. Blir lite enklare. Eller så stannar vi precis där ovanför. Ni ser där. Ni inte går ner och låter kroppen vila där utan hela tiden. Parera. Använd armarna som ekorn, använder svansen lite. Åh, kommer bak. Här vilade vi inte. Nej, för man kan ju göra det här utan att vila också. Åh, upp. Bra, snyggt. Nu ska det kännas i gluteus, utsidan och ståbenet. Mycket bra. Så där hittade vi balans. Ska jag jobba lite till med den. Jag borrar ner mitt högerben. Kommer ut. Ska jag möta knä och armbåge. Där. Bah. Dels jobbar jag balansen för att jag måste ju liksom hålla den va. Försöker bara ha jättelite belastning när jag kommer ner till mattan. Jag bara touchar. Yes, bra. Och så håller jag stenhårt i magen hela tiden. Hela tiden core-kärnan. Och så är det ståbenet också. Där får jag också massor. För en rörelse så får jag så många muskler som säger hej, nu checkar vi in. Där ja. Och 4, 3, 2, 1. Oh, yes. Skakar ur ståbenet. Stampar ner andra upp i kroppen. 5, 6, 7. Och där. Trycker ihop. Jag brukar också säga stående mage här också, så man känner. Får nästan krypa ihop lite grann, helt okej. Där! Åh, press! Bra! Snyggt! Och där! Och balansen. Kronan sitter på huvudet. Yes! Där! Och 4, 3, 2, 1. Och 2, 1. Bra, mycket bra. Bra att blanda de två. Så att vi börjar det här.
Jobbar du med utsidan, gluteus, vrider bak den, hitta balansen. Här kan du också dutta upp. Yes, höger, vänster. Och samma sak där, hitta. Blicken långt fram, avpress. Press, yes. Snyggt. Enkla rörelser som gör skillnad. Lycka till!